Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar vi tillsammans med Bullen. Glöm inte att checka in hans kanal. Den finns i beskrivningen. Vi har även fått reda på att Support a Creator är här för att stanna. Jag är otroligt glad och jag är otroligt lycklig för alla ni som väljer att skriva in min kod Jawstank i itemshoppen. Det hjälper mig till att göra mer YouTube och fortsätta med YouTube. Och det kanske hjälper mig att även sikta mot mitt mål som är att jobba med YouTube på heltid. Jag älskar er allihopa, jag säger det inte tillräckligt. Vi närmar oss 11 000 subs och jag är otroligt glad för er allihopa. Tack så jättemycket för att ni kollar och njut av gamet. Ha det gott, hej! De är borta vid Broken. En är vid Doghouse också, baksida. Mm, jag vet inte så. Sätta två gånger. Alltså jag skämtar inte. Hur kan man sätta varenda skott? Han är vit. Knockad. Tack och lov. Jag healar just nu. God morgon, Mattias. Nice brish. Eller ja, det var en annan. Gick du an? Det är tillag, det är tillag. Jag healar lite igen. Det är mycket lata som det är. Vad är sniper med? Nice, bra kill. Ja, med... Vad heter den? Camp. Campfire. Nice. Bara plocka hans sniper. Okej, de är nog i fight, va? 75. Ja, där är två. Två stycken. Den är HS-ad. Nice. Han är låg. Hela hans sköld är borta nu. Nej, jag skämtar inte. Inna. Oh my god. En träffad med... Swiker. Ja. Oh, han är låg. Alltså det som var så retarded var att jag satte micken på ena sidan av tangentbordet, eller skrivbordet. Han bygger stare to heaven. Han är hosad. Kan du träffa ett skott eller? Snälla. Nej. Snyggt. Snyggt bölle boy. Det är folk uppe vid Liki. Jag tar en big kill här. Så pusha inte. Nej, jag klippar han i huvudet. 194 meter. Klippar han i huvudet med en... God morgon, Voltas. 200 meter med hunting. Ja, bror. Nej, det är inte okej. Ska du köpa bulla för 64 kronor? Det kan jag faktiskt. Och ska till Coop efter stream. De är dock i fight och de ressar nu. Det är två här. No, blish. Ja, det var de som sköt på dem jag var på. Men de här drar härifrån. What the hell, vilken lucky headshot. Alltså en spray med minigun. Och sätter ett HS på dig.
Jag kommer, Brysch, håll dig vid liv. Lite snabbare, mamma. Jag försöker... Mamma också. De han jävla knockade dig med. Visst det. Det var det enda jag gick på alltså. Försöka ta han som var på väg mot dig och finisha. Jag ser inte han. Där uppe är ju igen, men... Där. Tjena, Jonis! Han har jag knockat en gång innan med. Han gillar att äta den skott. Jag pushar nu med den, alltså han hinner omöjligt dessa. Om du lägger en snabbt nu. Där en till där. Där. Nej! Ja, han. Det måste ha varit på sekunden alltså. Ja. Snubben blev knockad 3 gånger av dig. Japp. Absolut, Lillis. Tjena, Jonis. Jag gillar dig, Panda. Jag gillar dig, Brysch. Jag gillar Panda mer. Ljug inte. Du har fall damage. Nej! Ingen fall damage. Lite högre tycker jag. Så är man säker dör av fall damage. Ja. De kommer där, vänster. Säkert vid macken. Där. Under. De kan till och med komma under bron där. Mm, jag vet. Då var jag redo med rocket launcher för då har vi clean ett skott. Ja, där uppe, höger. Den borde suttit. Fan också. Mm. Den hoppar han över. Nej, jag kan inte. En är nere. Nej. Ja. Han blir nästa också. Han blir uppåt fram. Öppet, precis. Kom då. Han fäller det va? Jag vet inte. Han har hoppat ner. Han måste dra in i cirkeln. Det fanns minis som du kan ta bara snabbt. Det är ändå mot cirkeln. Du kommer behöva det. Och vad han är låg. Ta han nu också. Ett skott. Han har hoppat 2 minis där. Ja, skiter i minis nu. Han tog 2 minis där. Jaha. Ja, en är ju... Ja, nu kommer ju stormen. Nej! Jävlar. Nej. Han har bara dash, va? Jag är livrädd, Bulle. Nu ska vi tillbaka hela vägen med. Ja. Hoppsan, jag hade ingen mer bandage.
de leker typ, eller vad fan gör de? Aj, sen så är det bara. De försöker väl leka i alla fall. Han har fastnat där typ. Var redo där. Han kommer komma där. Akta! Ja, den snubben är låg, tror jag. Hur hann han det då? Jadda boys! Det är HS in the luft, fy fan. Woohoo! Mannen, 7 HP kvar. Hacker. Jävlar, jag skakar alltså. Woo! Så ja.